Ja, men då har vi kommit till fiollektion nummer 2. Och i den så ska vi flytta handen från det här säkerhetsläget, eller viloläget så. Så ska vi flytta dit. Vi ska dra handen tills det tar stopp. Det kommer att ta stopp här. Alltså härifrån till hit. Sen ska vi ta pekfingret, kröka ner det och trycka ner A-strängen. Mitt på tejpen. Ja, det glömde jag. Ni ser att jag har satt på tejp på tre ställen. Det här, det är pekfingrets tejp. Det här är ringfingrets tejp. Och det här är lillfingrets tejp. Så att vi åker ut dit och så trycker vi ner pekfingret. Då får vi en annan ton. Om vi inte trycker ner, då får vi tonen A. Om vi trycker ner så får vi tonen B. Det följer alltså alfabetet. Tonerna är alltså de 7 första bokstäverna i alfabetet. A, B, C, D, E, F, G. Okej, okay. A. Då trycker vi inte ner någonting. Så drar vi på A-strängen med stråken. B, då trycker vi ner pekfingret mitt på tejpen. Och C, då trycker vi ner långfingret så nära pekfingret som möjligt. Och då får vi en liten låt som går så här då. 1, 2, 3, 4. A, B, C. Eller låt och låt. Vi får de tre tonerna. A. Inget tryck på strängen. B. Tryck ner strängen mitt på tejpen. Och C. Tryck ner strängen så nära pekfingret som möjligt. Pekfingret kan ligga kvar och så trycker ni ner långfingret så nära som möjligt. Då får ni tonen C. Och nu får vi en liten låt. Nej, förresten. Sen kan man göra det här baklänges. Då tar du så här att du tar upp fiolen, trycker ner pekfingret och trycker ner långfingret alldeles bredvid. Och så drar du med stråken, då får du tonen C. Och så släpper du upp långfingret men låter pekfingret ligga kvar mitt på tejpen. Då får du tonen B. Och så släpper du upp pekfingret och då får du tonen A. Och då får vi en liten låt som går så här. 1, 2, 3, 4. A, B, C. C, B, A. A, B, C. C, B, A. Och här kan du ta en liten paus och så kan du öva på det. A, B, C. C, B, A. Som du märker så går alfabetet framlänges ibland och baklänges ibland. A, B, C. C, B, A. Och nu har du tagit en paus. Så nu ska vi ta nästa övningslåt. Och då ska vi göra precis likadant, fast nu ska långfingret trycka ner nästan på ringfingrets plats. Alltså nästan på tejpen. Och då får vi en ton som heter sis. Så då heter tonerna så här. A, inget tryck. B, pekfingret trycker ner mitt på tejpen. Sis, långfingret trycker ner nästan på tejpen. A, B, sis,
Och så tar vi det baklänges. Cis, B, A. Och då får vi en liten låt som går så här. 1, 2, 3, 4. Och så övar du på det. Så ska vi ta en låt där ringfingret också får vara med. Och nu har du tagit en paus. Och nu tar vi... Och vad kan komma efter sis? Sis är ju ett slags C. Så då kommer ju D efter det. Så då blir tonerna så här. A. Inget tryck. B. Pekfingret trycker ner på tejpen. Sis. Långfingret trycker ner nästan på tejpen. Och D. Ringfingret trycker ner mitt på tejpen. A. B. Sis. D. Och så går man baklänges. Då blir det D. Sis. B. A. Och då har vi fått en liten låt igen. Och den här är en sån som jag känner att jag vill räkna till 3 på. 1, 2, 3. A, B, Cis, D. D, Cis, B, A. A, B, Cis, D. D, Cis, B. Och så kan du pausa och öva på det. Så ska vi ta sista grejen. Och då kommer lillfingret också få vara med. Och vad kommer efter det i alfabetet? Jo, E. Och då trycker lillfingret ner på den sista tejpremsan här. Då får man tonerna så här. A. B. Cis, D, E. A, ingen tryck. B, pekfingret trycker ner mitt på tejpen. Cis, långfingret trycker ner nästan på tejpen. D, ringfingret trycker ner. Och E, lillfingret trycker ner. Och baklänges blir det ju då lillfingret, E. Ringfingret, D. Långfingret, nästan på tejpen, Cis. B. Pekfingret. Och A. Och då får vi en liten låt som går så här. 1, 2, 3, 4. För idag tycker jag. Eller det kanske räcker för flera dagar eftersom du ska pausa och öva och pausa och öva. Men tack för idag.